Hej! Välkommen till en ny video om Spreadsheet Actions och att använda det för att skapa någon form av planeringsverktyg i Google Kalender och Google Drive för den delen. Jag som pratar heter Johan Falk, jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det är jätteroligt att lyssna på det här för att det är ett sätt att få kontakt med andra lärare ute i landet. Har du tankar och kommentarer så skriv gärna en rad på YouTube till den här videon. Vi har skapat lite lektioner i en Google-kalender. Nu tänkte jag göra en finurlig grej för att koppla två Google-dokument till varje lektion. Ett dokument för att dela med eleverna och säga det här ska vi jobba med, här finns det bra uppgifter eller vad man nu vill lägga in i det Google-dokumentet. Och ett för mig själv där jag skulle kunna göra egna anteckningar. Så de första 5 minuterna så ska vi inte glömma att repetera det här eller vad jag nu vill ha med där. För att göra det här så tänkte jag gå över till Google Drive först och sen så tänkte jag skapa mig en tillfällig mapp där vi gör det här. Den får heta exempelklass, testklass här, testklass. Så går jag in i den. Här gör jag ett Google-dokument, en Google-dokument-mall. Och den får heta klick. Kom igen då. Den får heta lektionsanteckningar delat med elever, någonting sånt. Och så gör jag en rubrik här, anteckningar för lektionen XXX. Jag har inte bestämt vad den här heter än. Så kommer jag få en kopia av det här för varje lektion jag har. Jag gör samma sak med anteckningar för mig själv. Nytt dokument. Den får heta... Där, kom igen. Kommer så. Där. Lektionsanteckningar för läraren. Så, där. För läraren. Så. Nu tänkte jag gå till Spreadsheet Actions här. Och sen så tänkte jag markera en rad lektioner. Den och den och den och den och den kanske. Här har jag 2 lektioner som båda handlar om repetition av bråk. Och jag tänker att jag använder samma fil, samma anteckningar för båda de här lektionerna. Därför sätter jag inte en etta på den. För jag vill inte skapa en kopia av de här lektionsanteckningarna för den andra lektionen. Sen gör jag med en kolumn här som får heta lektionsanteckningar delade med elever. Och sen privata lektionsanteckningar. Jag ser inte vad som står, så jag skriver delade lektionsanteckningar istället. Så, jättefint. Då ska vi använda en ny plugin, den här file management-pluginen som vi laddade hem och installerade för ett tag sedan. Vi ska först ta och sätta upp den. Ändra lite options igen, så jag går in i koden här. Om du inte kommer ihåg så är det då Tools Script Editor för att komma dit. Och File Management. Här kan vi kopiera en fil och lämna för varje rad som vi markerar. Vi kan göra en rad andra saker också. Vi ska ändra lite options. Och här finns det options för att kopiera saker. Till exempel för att kopiera filer då. File URL column. Om vi har en URL för varje fil, för olika filer som ska kopieras i någon kolumn, så kan vi skriva här. Men det har vi inte. Vi har en och samma fil som ska kopieras om och om igen. Så det sätter jag till false på det viset. Sen så anger jag en fallback. Här står det någon form av dokumentlänk inne. Men den ska vi inte använda. Istället så tar jag anteckningar som ska delas med elever. Ta den URL:en, kopiera. Och klistra in den här. Schmack. Så. Sen kan jag skriva ut här
När den här kopieras upp så vill jag ha en länk till respektive fil som skapas. Och det kan jag skriva in här nere. Alla de här grejerna är inte helt intuitiva att få koll på, tyvärr. Men man får bläddra och kolla bland options och se vad man kan hitta där. Fast. Jag vill inte skriva ut ID för filen, jag vill inte skriva ut namnet. Däremot så vill jag skriva ut länken och det vill jag ha i kolumn 7. 7, där. Oops. Så. Sen tar jag och sparar. Och sen kan jag göra så här. Spreadsheet actions, bulk actions, copy files. Då tar den här, om allting fungerar som det ska, och gör en kopia för varje rad här då. Vi ser att det dyker upp länkar till respektive dokument. Nu ligger de här och snurrar runt någonstans i min Google Drive och det är kanske inte så kul. Jag vill ha dem i en speciell mapp, men det ska vi fixa strax. Först så tänkte jag att jag skulle ta och kopiera över det här, de privata lektionsanteckningarna också. Gör vi på samma vis. Tar och kopierar URL:en för dokumentet jag vill dela. Copy, ändrar URL:en, länken till dokumentet. Så. Och så säger jag att det här ska skrivas in i kolumn 8 istället för kolumn 7. För att det var kolumn 8 här där privata lektionsanteckningen ska vara. Kör vi den. Oj, det där var helt fel knapp. Bulk actions, copy files. Så. Så, då har jag fått ett dokument för varje lektion där jag kan skriva in mina egna lektionsanteckningar och förberedelser vad jag nu vill ha för någonting. Ska se om vi inte kan ha någonting mer kul att göra här nu då. Jo, vi ska ju till exempel byta namn på de här. Alla de här, om jag klickar på en fil nu, introduktion. Workbook, aha, okej. Okay. Den här har fått helt fel namn, det var inte riktigt så jag ville ha det. Men här finns det då en kopia för lektion XXX och jag får liksom skriva in vad det här ska handla om. Jag vill byta namn på den här så att den heter introduktion eller diagnos eller repetition av bråkräkning och så vidare. Det kan jag göra också genom en bulk action som heter rename files här. Innan jag kör den så vill jag ändra lite inställningar. Så då går jag hit. File management. Någonstans här finns det inställningar som har att göra med att ändra namn på filer. Och nu kommer jag vilja läsa fil från en viss kolumn, nämligen kolumn 7. Filen som finns i kolumn 7 vill jag ändra namn på, så jag skriver kolumn 7. Den här kan fortfarande vara kvar som den är, för den kommer inte användas som jag ska till ett kolumnnamn där. Och här har vi file name pattern. Där. Anteckningar för, eller så här gör vi kanske. Blir anteckningar. Så. När det står procent 2 här, namnet på filen blir procent 2. Det betyder den tar värdet i kolumn 2. Står introduktion här då. Och sen så lägger den till inom parentes elevanteckningar efteråt. Så kan vi göra. Nu ska vi se. Bulk actions, rename files, schmack till schmack, chop, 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 säger den. Och nu ser den här, bytte namn där uppe. Nu heter den här introduktion, elevanteckningar. Och sen gör vi samma sak för mina privata lektionsanteckningar som ligger i kolumn 8. Får heta läraranteckningar. Kolumn 8. Spara in inställningarna här och kör igen. Rename files. Okej, men vi är inte riktigt klara ännu. Inte riktigt klara ännu. Så. Jag vill göra ett par saker till. Nu ligger nämligen alla de här filerna på ett ställe som kan vara jobbigt att hitta i Google Drive.
Jag skulle vilja ha dem. Nej, kolla, de ligger här i testklass. Det var lite oväntat nästan. Okej, men då har de hamnat typ rätt. Då får de ligga kvar här då. Då behöver vi inte ändra det. För det finns också en action här för move files to folder. Som man kan använda om man vill flytta alla markerade filer till den katalog som man anger. Då tänkte jag mest bara göra en sak till. Och sen tar vi en till video där jag tar och lattjar lite och visar hur man kanske kan förbättra det här med bättre workflow. Jag vill lägga in en länk till de här delade lektionsanteckningarna i kalendern. Då tänker jag göra så här. I beskrivningen här så skriver jag bara lika med citat. Lektionsanteckningar finns här kanske, här, kolon, mellanslag, citat, och. Det här och-tecknet betyder att vi lägger ihop med en annan cell. Så står det G3 här nu, för jag tryckte höger. När jag säger nu, lektionsanteckningar finns här, kolon, länk hit. Kolla här nu då, om jag tar och markerar alla rader. Om vi tar den här, kopierar förresten. Så, ner dit. Den här blir lite dumt. Finns. Ja, och det, vi låter den vara sådär. Nu kan jag ta och köra bulk actions. Create or update events. Klick. Då tar den här och uppdaterar alla mina kalenderhändelser. Klickar på introduktion här nu. Så säger den här. Jag håller till lektion 007, starttid, sluttid. Lektionsanteckningar finns här. Schmack. Så kan eleverna, eller du för den delen, följa den här länken och hitta de anteckningar som finns för lektionen. Så. Spreadsheet actions. Grejen med spreadsheet actions är att man kan liksom köra grejer på, köra åtgärder, action på utvalda rader i ett spreadsheet. I det här fallet så har vi det för att skapa kalenderhändelser, kopiera upp filer, dokument, en kopia för varje kalenderhändelse, lektion. Och så kan vi dela det här med elever. Ganska fiffigt. I nästa video så ska jag ta och fixa till de här mapparna och filerna som blir lite snyggare och lättare att använda. Vi ses där. Hej då!